Alexis och Peter Nolotos podcast här. Drar igång! Hallå och välkomna tillbaka till Kisis och Peter Nolotas podcast. Hej, hej, hej. Senast så satt jag och Alexandra och bråkade lite med varandra i podcasten. Ja, jag var sur på riktigt. Du, jag vet. Det roliga med Alexandra, hon kan fan, vet, ni tror säkert att hon skojar, men hon blev faktiskt rätt sur där. Ja, alltså, fast grejen är, jag blir typ sur för en sekund, sen kan du gå över. Ja. Det är samma så på fyllan, jag blir skitsur snabbt, men jag blir lika glad snabbt. Det roligaste med spelningen i podcasten är att Alexandra kan ju bli så här fruktansvärt sur när jag byter ämne, när hon inte tycker att det passar. Mm, det kanske ni har märkt, men det är för att han byter typ. Men det brukar ju bli rätt. Fast, nej. Jag brukar ju tajma tiden rätt bra. Tajma tiden, det är därför jag försöker hålla ut på det ibland. Ja, men det brukar ju i slutändan sluta bra, så det är inget att sura över. Whatever. All right, så här är det. Ja, jag kan väl börja med min story. Okay, så här. Första ämnet. Ja. Vit månad / alkoholist har vi skrivit här. Ja, och det, vad det handlar om är ju helt enkelt att det är väldigt vanligt att folk går ut lite för mycket. Kanske dricker några drinkar för mycket när de går ut. Och sen så därefter därför känner att nej, nu ska jag ta en vit månad för att visa att man inte har problem med alkohol helt enkelt. Ja. Och man kan ju fråga sig egentligen vad det bevisar att man dricker som en dåre en månad. Alltså, jag har ju läst på någonstans på nätet att en vit månad ska vara sämre för kroppen än att liksom dricka på. Ja, så man utsätter ju kroppen för olika kontraster, vilket låter som någonting som inte kan vara särskilt bra. Ja. Oj. Så kan det låta. Ja, vi har precis skaffat såna här små radioljud som vi håller på att facka med. Kan du för ge att demonstrera. Ja, så var beredd på att vi kommer tycka att vi är hysteriskt roliga med våra kommenteringssounds. Ja, det vet jag. Men i alla fall, för att komma tillbaks. Så alltså, hur vi kom på det här ämnet som vi ska prata om idag är att jag var ute för typ någon vecka sedan. Och vi hade precis varit på ett ställe som hade stängt. Så stod vi utanför och frågade oss själva, hur ska vi göra kvällen som mest minnesvärd? Vi bestämde oss alla för att vi skulle springa nakna längs svampen. Ja, det har jag sett bilder på. Ja, dessvärre så bangade alla ur. Och helt plötsligt stod jag där naken själv. Självklart, det är så typiskt dig. Och när jag väl var naken så kände jag att det fanns ju ingen tid att förlora. Det var lika bra att springa. Så jag sprang ungefär från den Kungliga Dramatiska teatern där. Mm. Ända till svampen. Spritt sprungande naken. Och jag var kanonfull. Och sen så sprang jag tillbaks. Och jag fick höga applåder från de som hade varit ute med mig den kvällen. Kan jag få en applåd sen? Vi lär oss fortfarande de här soundsen. Det är därför det kan gå lite segt ibland. Vi skulle egentligen ha tajmat det bättre, kan jag tycka. Men hur visste jag att du skulle säga? Nej, vi hade inte det. Nej, jag är skitsamma. Vi slår bara. Men i alla fall så det, kände man liksom, ja, du vet, varför inte göra det? Nu i efterhand så kan vi, alltså, ja. Det, jo, men alltså jag tyckte det var roligt. Ja. Alltså det var ju inte värsta grejen. Att springa naken liksom. Alltså grejen, folk är skit, alltså så himla känsliga när det gäller nakenhet. Det är därför det är folk kul. Folk väldigt, väldigt pryda. Jag är inte så pryd. Så det är väl... Nej, det är på grund av att Peter är en riktig alkoholist. Säger Alexandra och knäcker en stor öl-liknande energidryck. Det är, Alexandra gav mig en energidryck innan det här som ser suspekt likt ut en stor öl faktiskt. Nu är det lite synd att det här är en podd och ingen videoblogg, för jag kunde väl ha visat den. Ja. Men i alla fall, så är ju frågan, vad krävs det egentligen för att man ska känna att man ska ha en vit månad? Det är när man, jag tror att de flesta tar det när man börjar bli lite spritfet. Ja. Alltså typ så här, det brukar vara i början av ett nytt år. Oj, ursäkta mig. Men Peter. Nu kommer jag åt det fel. Yes, då vi lär oss här. Vi lär oss som sagt fortfarande. Nej, men det är typ när man börjar bli spritfet och det brukar vara i början, precis efter nyår. Eller efter sommaren. Men nu pratar ni nog mer om träningstrender som att kicka igång i ja, januari. Ja, men då brukar man köra en kombination med vit månad. Ja. Alltså för att man ska vara extra nytt och det ska gå fortare och se resultat. Men jag, för jag tränar ju, men jag går ju fortfarande ut på helger. Jag tycker snarare att jag ser att folk tar vita månader typ mer regelbundet. Alltså typ nästan var tredje månad är en vit månad för de två andra månaderna. Men jag tycker att man har vit månad bara för att man ska kunna skriva det på Facebook. Typ. Och jag vet, man får ju alltid väldigt mycket likes på det med anledning. Ja, det är därför alla skriver det på Facebook. Ja, så det är ju trevligt att få lite självbekräftelse. Men alltså, och det roliga är, det är typ ingen som klarar det, så det är typ mer tragiskt. För att en vit månad, det är ju bara 4 veckor. Alltså 4 helger. Ja. Och det kan man väl klara sig. Och så klar, det är det som är så pinsamt. Har man skrivit det på Facebook, det är väl det som är en fördel med att skriva det på Facebook. Att alla ser det. För att råkar man sabba efter 2 veckor, då är man tydligen alkoholist.
Ja, men sen så kan man ju se det så här. Säg att du dricker så mycket som varannan dag. Det är ändå jättemycket. Oj, men är det någon som gör det? Det vet jag ingenting om. Men säg att du dricker varannan dag, då kan jag i alla fall påstå: nej du, jag har faktiskt varit nykter i ett halvår nu. Oj, förlåt. Nu var det... Det där hade faktiskt en applåd eller någonting passat bättre. Jag orkar inte. Alltså vi lär oss så här, fortfarande med här soundsen, hur vi ska behärska dem som bäst. Men den där wa-wa-wa är ju faktiskt rätt rolig. Den passar in på mycket. Den gör det. Fast det blir en ganska tragisk känsla över det hela. Var sa vi innan jag sabbade det med? Jag glömde typ bort. Ja. Det är väldigt distraherande det där. Nej, men hur många gånger har du tagit vit månad? Eller skrivit det på Facebook? En gång har jag gjort det. Och... Ja, och du klarar inte det, det kommer jag ihåg. Alkoholist. Grejen är den att... Alkoholistvarning! Warning, you're an alcoholic! Där passar den in bra ju. Okay, kan du inte sluta med den? Den är svettlång. Ja, men den slutar inte. Ah, där, stopp. Så. Svettlång. Okej, ja. Nej, men så du är alkoholist. Skulle jag inte vilja påstå. Men grejen är den att när man gick ut, alltså det kändes som att det var så jävla tråkigt att sitta hemma för att bevisa något för sig själv liksom. Ja, nej, men alltså grejen är typ, våran generation, vi vet typ inte vad vi ska göra om vi inte går ut och festar. Alltså visst, man kan typ gå ut och bobla och sådär, men det slutar alltid med att det är någon som bara: jo, men vi drar ut, för man är på så gott humör. Så att det är lite det vi gör. Och för att umgås med vänner så går man ut på krogen. Ärligt talat så vet jag typ, alltså det är typ så jag umgås med mina vänner. Vi går ut. Ja, men det är så jag också är. Så det känns dumt att säga. Och det hemska är, till exempel Julia, min tjejkompis, hon har ju börjat jobba helger nu. Och så då blir det, då har vi umgåtts mindre nu, bara för att de jobbar helger. Ja. Alltså för att vi är vana med att gå typ käka middag, så typ tar vi några drinkar på större plan och sen så, ja, umgås vi på det sättet. Fast det roliga är, man umgås ju inte när man är på krogen. Nej, man är ju mer eller mindre bara som... Alltså man är typ tysta, och fast typ man står och typ hojta till typ var tionde sekund eller någonting. Ja. Ja, jag vet inte riktigt. Men, ja, vad ska man göra åt saken liksom? Ja, så är det. Alkoholist allihopa. Nej, men jag har faktiskt inte tagit en vit månad. Och det känns för att jag kommer bara trotsa mig själv. Jag förstår hur du menar, att man gör bara för att man har... Ja, och då kommer jag tycka att det är jobbigare än vad det är. Alltså för att det har varit så att jag har varit inne kanske en månad, eller 3 veckor då, men utan att jag tänkt på det. Alltså det är bara för att jag inte var 20. Så att det är dumt att riskera genom att sätta en etikett på det på Facebook. På någonting som är orelaterat till att ha en vit månad, men som ändå har med alkohol att göra, så kommer jag ihåg att när man inte var 18 år gammal och drack alkohol på fester, så hade man ju alltid, du vet, man fick ju nöja sig med det man hade. Det var ju svårt att få tag på. Så det, vi det jag gjorde när man hade en stor äcklig sprit sort, var att jag stoppade en multivitaminbrustablett. Åh gud, vad äckligt! I det. Eftersom att det tog inte bort alkoholen, men det tog bort alkoholsmaken. Gjorde det? Ja, det tog bort alkoholsmaken. Åh gud, fast nu kommer du uppmana mindre år. Det har jag absolut inte sagt. Jag säger bara att så gjorde jag. Och folk, du vet, folk tyckte ändå att det såg imponerande ut att jag, vet, inte behövde blanda min sprit. Jaha, jag tänkte så. Nu vet jag inte efterhand om det var det nyttigaste i världen. Men... Vadå, du fick i vitaminer också, det är bra. Det är mer än vad de andra fick i sig. Visst, de fick bara sprit och cola liksom. Ja, men så kan det vara. Ska jag byta ämne? Ja, du hade någonting på G här. Ja, alltså det här är kanske lite komplicerat, så jag ska försöka säga det på så enkelt sätt som möjligt. Har inte ni tänkt på att det är okej att mobba vissa människor? Alltså att när man mobbar en viss sort människa så reagerar inte folk som om du hade mobbat en annan. Jag ska ge exempel. Det är till exempel okej att mobba en smal människa för sin vikt än en tjock människa för sin vikt. Har inte du med om det? Det kan absolut stämma. Grejen är den att... Alltså för att om man anklagar folk för anorexia, då är det typ så här: ja, men hon har säkert det. Och går man och anklagar någon för att ha fetma, då klankar man ner på alla världens kvinnor plötsligt. Och du vet att det är, alltså förstår du, det är så olika jag saker. Jag tror fast... att anledningen till det är för att det är enkelt att vara lite mullig, medan det är svårt att vara smal. Ja, och då, jag tror ju då, alltså egentligen att det baserar på avundsjuka. Och sen eftersom så många håller med, alltså även om de erkänner det eller inte, så blir det typ mer okej att hacka på smala människor.
Alltså jag kommer ihåg till och med Blondinbella ju hacka på någon smal tjej, någon norsk bloggerska, och det var ett jävla liv om det. Då hade hon typ sagt att hon måste äta mer. Och det känns ju lite fräckt, vadå, då skulle jag kunna säga till henne att hon måste äta mindre. Och då hade vi en helt annan effekt. Ja, det hade jag absolut. Eller hur? Förstår du vad jag menar? Men egentligen är det exakt samma sak. Den här smala människan kanske kämpar och mår dåligt över att hon är smal. Hon kanske vill bli större eller ha mer muskler, vad som helst. Alltså, det har man ju verkligen ingen aning om. Ja, men sen så tror jag också att det där är något socialt fenomen som inte finns mycket att göra åt saken heller. Nej, men jag tycker bara att folk borde ändå så att tänka så här från andra sidan också. Till exempel, det känns som att bloggare tycker att det är roligt och mer acceptabelt att typ hacka på mig som är smal och blond än till exempel Blondinbella. Nu bröt Blondinbella två exempel här, men för att hon ser annorlunda ut än jag. Jag kanske är mer... har det här bimbo-utseendet. Och eftersom många kanske håller med om det, så blir det mer acceptabelt att mobba mig eller att skriva skit om Kissy, för att flera håller med. Så att det blir liksom, det blir inte samma effekt. Så då blir man inte kallad nätmobbare på samma sätt som om jag hade skrivit någonting om någon annan människa. Det är väl också som så att när man blir van vid att höra en person kritiseras, så kommer man inte längre reagera på att höra den personen kritiseras. Nej, precis. Förstår du? Om vi tar ett annat exempel, förutom dig själv. Vi tar någon som... Charlie Sheen, han kritiseras ju hela tiden. Och det är ju inte, du vet, folk kan säga väldigt otäcka saker om honom. Men om folk skulle säga samma otäcka saker om Justin Bieber, så skulle det bli en helt annan sak. Ja, fast nu måste de ha gjort samma saker för dig. Ja, men förstår jag menar. Ja. Alltså, det liksom, det skulle bli en mycket starkare reaktion. Men jag tycker det är så enkelt att ta bloggar som exempel. För att oftast nätmobbningen baseras helt på rykten och hat. Alltså du behöver inte, nödvändigtvis inte vara att det är någon som är som Charlie Sheen. Typ såhär, nu är inte jag Charlie Sheen till exempel. Jag är inte ute och knarkar och festar och sådär. Jag är en väldigt städad person. Men med tanke på att jag ser ut som jag gör, så kan ändå folk tycka att det är roligt att hacka på mig bara för att jag har mitt utseende. Ja, alltså det, så kan det ju givetvis vara. Men ja, vad ska man göra åt saken? Det är ju det. Alltså, kan du sluta pilla på det där? Du kommer. Men jag var beredd på någonting. Jag skulle göra värsta grejen här, men det är Nej, men så jag känner det att bloggare typ som gärna så delar ut dissar till Kissy. Haha. Oj, nu stannar jag. Alltså jag. Så, tack. Nej, men så att det är så himla enkelt att välja ut någon bara baserat på utseendet. Och det är så konstigt att folk hakar med på det här. Alltså bara för att en person ser ut. Alltså jag har verkligen det. Alltså så känns det verkligen. För att jag till exempel, det har varit bloggare som har skrivit om mig, fast jag har verkligen inte gjort någonting, vad jag anser. Och jag tror att flera bara hakar på bara, jo men nu skriver hon Kissy, för att hon är ändå blond och stora tuttar, så att det är liksom lugnt. Så alltså, man ska typ inte tycka om henne ändå, så att det gör inget. Förstår du vad jag menar? Ja. Eller det är så jag upplever det i alla fall. Alltså, för jag vet att till exempel en bloggerska som är väldigt ful jämfört med mig, hon älskar att skriva skit om mig bara för att det är många andra avundsjuka människor som hakar på det här och bara, jo men nu hoppar vi på henne, fast jag har verkligen inte gjort någonting. Ja. Och nu är jag jättehär som kallar henne ful, men hon men nu, är ful. Så länge du inte säger några namn, så ska det inte vara några problem. Nej, men hon vet exakt vem hon är. Så det spelar absolut ingen roll. Men ja, jag vet inte hur mycket det är mer att säga om det här. Men det är i alla fall värt att tänka på, att hur man uttrycker sig mot vissa människor. För att det är oftast baserat på hur folk ser ut, utan att man tänker på det. Och även, jag tror inte att folk vill lära känna det. Nej. Så alla elaka människor där ute måste sluta. Jag tyckte ärligt att du skulle spara den tills när vi hade sagt. Fast den att... kan man använda flera gånger, ja, tycker då jag. Ja, var beredd att klicka på den nu igen. För nu ska vi prata om Halloween. Nej, det ska vi inte alls det. Vad spelar du från? Det kör vi. Vi ska prata om Halloween. Halloween is coming up. Nu känns det faktiskt som att vi har missbrukat de där. Fast det visste vi att det skulle bli så. Ja, det, ja, men det får bli bättre. Missbrukningsalert. Parent alert. Oh, okay. Helt fel. Ja, i alla fall. Halloween kommer. Har ni funderat på vad ni ska på er? Ja, jag antar att de flesta tjejerna ska köra någonting. Nu frågade jag vad du skulle ha på dig. Jag ska på mig. Ja? Jag funderar på vad utklädd till Hulken i år. Hulken. Ja, jag var ju dummare förra året på en Halloween. Ja, och då var det en kille som var Hulken, som hade så stor mask, som ville ta bild med mig. Och det roliga, han la upp den här bilden med mig och han i masken typ så här ett halvår senare och bara, jag och Kissy, det är typ så här
Nej, fast det är ändå i den här stora masken. Så det var gjort typ av plastgummi. Så att det kändes typ så här, wow, du och Kissy. Fast Kissy vet inte vem du är. Ja, jag fick aldrig se vem han var där innan. Jag kanske var skitläskig. Ja, han kan, det kan ju lika bra ha varit någon som bara plockat bilden liksom och Fast sagt grejen är så här, jag är så himla bitig nu efter att jag har gymmat så mycket. Så jag det är kanske så. kan ju bara sprida mig i grön Det om är jag så. skulle vara det. Ja, det Kul, så vet jag inte falskt. riktigt. Kanske klutet i Gollum skulle jag väl kunna hålla med om, Åh men gud, han kallar mig Gollum. ja, men Gollum är ju sådär Nej, senigt stark. jag vet vem jag ska vara. Skeletor! Det, alltså, jag brukar alltid skämta med Alexandra när jag ser att hon är för smal, så kallar hon är Skeletor. Jag tror jag har fått det från typ Family Guy eller Ja, jag tror någonting. också det. Skeletor! Och då köpte jag en t-shirt med ett skelett på, kommer du ihåg det? Den svarta, med vitt skelett på. För jag tyckte det var... Stod det inte skinny bitch på den, eller Nej, vad det är var en det annan. stod? Jag har två stycken. Okej. Nej, men jag vet vad du vill komma med, vad alla tjejer ska klä ut sig till. Japp. Ja. Nå någonting slampigt helt Ja, men du enkelt. sa det, därför var du tvungen att upprepa det. Ja, okej, ursäkta mig. Du Men kan du sluta stirra på den här? Du Men pratar så här, för du pratar inte längre. Du jag stirrar bara. sitter och väntar på att göra roliga grejer, men Ja, men nu har vi använt den jättemycket. Ja, men det är du som har förstört det. Ja, nu blev jag sur istället. Ja, ja nu får du börja prata om vad tjejer klär ut sig till. Men alltså, grejen, alla tjejer klär ut sig med någonting med sexy framför. Ja. Alltså, sexy police officer, sexy fireman, sjuksköterska, ja, katt. sexy cat, sexy pussy. Nej, det vet jag inte. Vadå, en mus? Ja, vadå, heter mus på En engelska? pussy cat. Ja, Pussy, det är ju mus. om du får lägga till Nej. pussy cat i en katt. Nej, pussy, det är en mus. Pussy. Alltså, mus som i underliv, ja. Nej, en mus. En quick quick. Vadå, så du menar alltså... En mus. Nej, men vänta nu. Nej, ordet pussy betyder inte. Nej, sluta. Ordet mus betyder, alltså ordet pussy betyder inte mus på engelska, det vet du. Jo, det gör Nej, jag. Pussy cat betyder en katt, alltså som en kissekatt. Men vadå, ofta är det typ den här maten pussy skulle heta då fitta på engelska. Men det betyder fan inte mus. Jo. Alltså, vadå? Så, nej, det är Jo de vadå, det är mouse och pussy. Nej, nej. Pussy mouse. Nej, alltså okej, kolla. Anledningen varför den stack lite pussy för de liksom refererar till uttrycket pussy cat, vilket är kissy cat. Pussy mouse. Nej, det är inte alltså, pussy okay, mouse. Ni får gärna rätta oss, ni experter. Jag säger att pussy betyder ju inte mus på engelska. Kul, fast vi vet alla att det är jag som är engelska expert. Okej. Nej, okej. Men jag har faktiskt... Okej, okay, back to olika lund. Okej. Okay. Pussy skulle betyda mus. Okej, nu släpper vi det, tack. Nej, jag har faktiskt inte bestämt mig vad jag ska vara i år. Nej, jag vet inte. Typ såhär, jag tänkte typ vara såhär jätteosexig bara för att liksom. Typ att, vadå? Ja, men typ en nunna. Eller typ SpongeBob SquarePants. Ja, men det är såhär kläder från topp till tå. Alltså, om du har sett typ Natasha Peires outfit i år. Hon går ju ut i underkläder. Natasha Peire, hon är en expert på att hitta. Ja, men alltså jag tycker det är lite väl mycket. Och alltså, visst vill man klä ut sig till hora så får man göra det. Oj. Vänta, nu måste vi ha någon sån här liten grej här. Ja, nu behöver vi något oj, dramatiskt oj. Sam. Nu måste vi lära oss det här typ, bättre. Vad fasken, det är ingen som passar. Men du skulle, jo typ den där. Alltså nu tänker jag på det. Nej, jag vet inte, passade det ja, verkligen det finns ett amerikanskt uttryck som heter shots fired. Och det är när man liksom har sagt någonting så här, boom, shots fired. Aha, ja kanske. Whatever. Ja. nej, men så jag vet inte om jag ska vara något så här jättetäckande bara för att alla bloggläsare verkar superstöra sig på att man är sexig. Och grejen är, det finns en gräns. Alltså jag tycker att det är okej att vara sexig. För jag tycker inte det finns någon gräns. Jag tycker man ska klä sig ut sig hur man ska vill. Ska man klä ut sig i ett par underkläder och så sätta på ett banjöron som är klar? Alltså jag skulle typ kunna göra det, I don't care. Alltså vet, jag skulle vara klar. Jag tycker det är lite för mycket. Alltså jag tycker ändå att man ska ändå klä ut sig så att det ger en effekt. Alltså inte bara ett par banjöron och underkläder. Det blir liksom så här. Alltså grejen är, då blir det en ursäkt för att vara naken. Halloween har ju blivit en stor ursäkt för speciellt många tjejer att klä ut sig lite extra utvikande för en kväll. Mm. Utan att bli ganska dömda för. För vanligtvis när en tjej går ut och är väldigt lättklädd så är det väldigt lätt att hon blir väldigt dömd. Speciellt av andra tjejer. Fast jag är alltid lättklädd.
Ja, men tjejer är oftast väldigt dömda, inte av killar utan mest av andra tjejer helt enkelt. För Ja. du vet, vi killar, vi kommer inte titta på någon bara, vad tror hon? Utan det är snarare tjejer som gör det. Nej, precis. Så man kan väl ändå se att Halloween är ju på ändå något sätt någon sorts, ja men du vet, en chans att undvika det. Oh, jag kom på vad jag ska klä ut mig till. A giant dildo. En stor snopp. En stor snopp. Alltså det måste ju vara skitenkelt att hitta en sån direkt. Alltså tänk dig som gjord av lite hårdare skumgummi. Så Okej. stor penis är mitt huvud ollonet. Ja, det om du hittar en dräkt så go for it. Det Gud vad kul det ska fan vara jag alltså. tvivlar att du kommer hitta en dräkt däremot. Men jag ska specialbeställa en. Det var då jag som tillåg det, hur patetiskt det var. Gud, fast det är mer patetiskt att du ska underklädd och panna Det kommer jag öron. inte ha, som sagt, jag ska vara Hulken har jag ju sagt. Okej, då får du köpa en stor dräkt och fylla upp den. Ja, det kommer jag verkligen göra. Oh snap. Jag kommer verkligen göra det alltså. Ja, nej men så jag vet faktiskt inte. Vi får se, men jag bjuder på Halloweenfest nu till helgen. Så att jag har mycket på mig, så jag får jalla jalla. Ja. Okej, men vi har en annan händelse vi ska ta. Ja. Det här är lite roligt, alltså det är typ frågan. Hur fixad ska man vara till olika tillfällen? Till exempel, hur fixad får man vara till skolan? Hur fixad får man vara till jobbet? Eller till krogen för den delen också. Kan man vara Precis. överklädd? Jag känner ju personligen så här, på krogen finns det ingen gräns på hur alltså överklädd man kan vara. Alltså jag känner verkligen att det finns inget Nej. som är för mycket. Alltså jag tycker folk är för fega när de går på krog. Jag Ja. tycker folk borde vara bättre klädda. Det är lite för mycket jeans och topp. Ja, Inte alltså tycker folk jag. går ju typ ut så här i, du har en sån här mjukisbyxor, ett par ballerina Fast med. alltså, nu ska ju inte vi stockholmare säga det, för utanför Stockholm ser det ännu värre. Då är det ju typ att folk rullar ut sängen i pyjamasen och går till krogen. Det är Men inte alltså det så. är kul, så vissa anser ju det kanske var så lite I'm too cool to care, lite famous look, det med pastolbrillor, det och ändå var ball. Alltså Too cool to care. ja men typ, men jag tycker att det är lite synd för att det förstör ju hela grejen med att gå ut. Så att ska man gå ut då tycker jag att man måste göra en grej utav det. Varför? Jo, för att man kan separera lite på vardagsklädsel och nu i sitta good time, Jag tycker det party. ska kännas skönt ibland att klä upp sig. Det känns ju fräscht. Ja, precis. Men grejen är, jag kan känna typ att jag känner mig för feg för att klä upp mig. Alltså om jag har typ har värsta klänningen hemma, det är så supertight och typ ett par klackskor som skulle matcha fantastiskt, så känner jag så här, nej men gud, folk kommer titta på mig för jag är så jävla överklädd jämfört med andra. För att som sagt, folk går ut i jeans och typ sneakers. Ja, fast sen så är ju frågan, vem är det som sätter standard egentligen? Är det då dem eller du? It's my life, it's me. Men alltså, nej, alltså det är grejen i den. Jag förstår exakt hur du menar. Vet ni, jag går ut, jag kan ibland, du vet, bara fuck it, jag går ut i kostym. Alltså, jag bryr mig inte, jag gör det jag vill. Ja, men det vet ju då jag. Så, vi heter det. Men till exempel när vi var på Idol och hälsade på, så hade jag på mig en svart klänning. Och jag bara shit, alltså det här är mycket, för att jag är verkligen inte van att gå ut i klänning längre. För att det är, jag klär ner mig för att matcha andra. Alltså det kanske låter skitkonstigt, Det låter konstigt. men grejen, jag har jättemycket fina kläder, men jag känner mig inte confident att ta på mig det för att alla andra kommer titta för att jag är överklädd. Så, Så är det. alltså grejen är, jag klär upp mig, då klär jag mig för folk, ska jag säga. Det är som Stewie sa i Family Ja, Guy, men det I är didn't dress up not to be seen. Det är sant, men grejen, vi är väldigt olika på det sättet. Jag hatar typ när folk står och blänger, för att folk gör det hela tiden. Så att jag vill gärna inte dra till mig onödigt mycket uppmärksamhet. Ja. För grejen är, vill jag ta uppmärksamhet, då tar jag uppmärksamheten. Men det är det som är att du i verkligheten kan vara väldigt, väldigt blyg jämfört Ja. med mig. Jo, och så på sättet att synas och höras, ja. Ja, gud, bästa exemplet är, vi står på Chris Brown-konserten. Och det är såhär massa som kollar. Och du typ gör värsta grejen och typ såhär vänder dig bort och typ såhär tror att du ska dö och grejer. Jag står där och vinkar som att alla var där för min skull. Ja. Så bara, kissar du på Peter? Va? Sa ni mig eller? Sa ni det? Peter Dahlotta. Men det var typ så, jag tyckte det var asroligt. Nej, men så grejer, visst, det kan vara, alltså jag älskar att träffa såhär bloggläsare och sådär, men ibland kan det vara för mycket, typ som i lördags. Det var ju löningshelg. Och det var så mycket folk på Pior där vi var. Alltså det var så, alltså det var så smockat. Så tror inte ni folk började stå och ropa i trappan? Alltså kyss, kyss. Och jag bara, men du skämtar. Alltså det, visst, det är fulla människor, men ändå. Och det, jag tycker det är så här pinsamt, för mina andra kompisar började glo och bara, vad fan ropar de ditt namn för? Jag bara, åh. Så jag ställer mig och gömmer mig. Och sen plötsligt vart jag så stressad. För att det här är rätt konstigt. De kastade ut en jättefull kille. Eller han var typ koksad eller något. Han var helt borta. Så han bara ställde sig och började flåsa mig i nacken. Bara, hej Alexandra Kisse Karlsson. Som att jag heter Karlsson efter honom. Jag ska ha en bild med dig. Och jag var så här irriterad. Du vet, jag tål inte fulla människor. Så jag
jag vände mig bort och han bara, Kisse Karlsson, du är så dryg. Karlsson? Ja, han fick för sig att jag hette Karlsson efternamn. Så jag bara, vad fan, du vet. Så jag vände mig om och så står han och ropar typ. Och vakterna bara, jo, nej men alltså Kisse Karlsson, du får vänta nu. Jag bara, men seriöst. Nej, men sen var det lite för mycket. Och sen så när jag kom ner var jag väldigt typ, jag var lite upprörd över det här. Yep. Så kommer det fram en tjej som typ har stått och ropat Kisse typ en halvtimme. Hon bara, Kisse, får jag ta bild? Och då, var, då jag känner mig lite dum över det här. Men jag bara, men nej, säger jag med väldigt stark röst. Och så garvade jag efteråt. Nej, men så då var det så här, du vet, att jag orkade inte med någon. Yep. För att några andra hade varit väldigt jobbiga. Så det är därför jag undviker att det ska bli för mycket. Det är nej, kul om någon ibland kommer fram liksom. Men okej, med skolan vardags, hur fixat ska man vara? Alltså grejen är den att egentligen, varför ska det finnas några gränser där heller? Ja, du känner ju väldigt där ur ditt perspektiv. Mm. Det här, man ska inte bli för sedd. Jag har ju sagt, fuck det där. Jo, alltså grejen är, om jag är väldigt fixad, då är det typ som en invite att folk kan bara komma fram och du vet. Nej men nej, glöm det där en sekund. Tänk bara, du är en vanlig person. Jaha. Som ska gå till skolan. Alltså grejen är, då skulle jag säkert vara mer uppklädd. Och det beror också självklart om man orkar eller inte. Ja. Men jag tycker jag tycker man ska klä upp sig lite mer. Ja, gud ja. Alltså det skadar inte. Jag menar, visst, nu är inte det här att man måste se bra ut. Utan man mår väl bättre själv om man känner att man kanske har lagt ner 5 minuter extra eller 10. Min polare Cohen till exempel, han har sett guldryggsäckar och grejer, du vet, det skulle jag rocka lätt. Fett värt. Ja, nej men alltså okej, så hur jag går klädd till vardags, det är typ så här, ja, sneakers typ, fast med lite bling på. Så alltså, vänta, så att du går alltså inte klädd som du gör i dagens outfitbilder, nu får du förklara. Det gör jag visst. Nej men okej, om vi inte tar såna bilder, då typ har jag på mig antingen mina Nike Air som jag älskar, fast de är ju väldigt rosa så de syns. Yep. Eller typ Plateau Converse med lite bling på. Vad är det med Nike Air och brudar nu för tiden? Finns det en enda brud som inte har på sin Nike Air? Men det är en trendsak. Det är en väldigt trendsak, det är helt sjukt. Alltså fast nu är det trendigt att gå runt i det och gympabyxor, eller ja, typ såhär yoga pants. Det ser jag väldigt mycket, men det har vi tagit upp för. Ja, precis. Nej, men så jag går gärna runt i jeans och typ såhär någon vanlig tröja. Och så har jag alltid keps på mig. Ja, jag vet, du har alltid en New York Yankees keps. Ja, för alltså det är en grej, jag känner mig trygg under det. Jag känner mig naken utan keps nu för tiden. För att jag går med det så ofta och det är lite dåligt. Jag menar vadå, mina hårrötter måste ju få lite luft och stimuleras. Ja, man kan ju få finnar i pannan också mycket. Om man har alltid keps på sig, det är ju inte bra. Alltså grej, jag måste köpa en ny keps, min är så äcklig och sunkig. Din keps är asvidrig, du vet. Ja, grej, det är därför ingen får ta av mig kepsen. Alltså grej, skulle någon komma fram till mig på stan och bara rycka av mig kepsen, alltså gud, jag skulle flippa ur, alltså det är min. Varför skulle någon rycka av dig kepsen? Jag vet inte, jag bara kommer tänka på det nu. Det är bara ett mardrömsscenario. Ja, gud, alltså. För jag såg på Bärbara Talk Show. Det var svårt. Då hade hon intervjuat Yohio. Och han sa att hans solglasögon var han så här, som han alltid har på sig. Oavsett om han är med vänner. Jag kommer inte ihåg, han hade det sedan vi var ute också. Ja, jo, jag tyckte det var konstigt att han hade det när vi gick till Rose. Ja. Men nu när jag hörde intervju så förstår jag. Det är liksom hans grej. Fast jag har inte kepsen när jag går ut. För det känns så här. Då ska jag ändå lägga ner tid på att bli lite sin. Alltså jag ändå. Men jag tycker det kan kännas otrevligt att ha glasögon i alla sammanhang. Jo, men det tycker jag också. Hade jag haft en kompis som satt med glasögon när man sitter privat, då hade jag varit såhär, bitch please. Om han vill stå på scen och så blir det på sig, det känns inget konstigt med alls. Nej. Det gör för att han tycker det ser coolt ut. Men när man typ sitter på Rose, alltså förstår du vad jag menar, liksom ska vara social, då kan man liksom släppa det en sekund. Jo, för jag tyckte såhär, om någon har solglasögon på sig och man ska prata med den personen, då är det som att den inte vill se en i ögonen lite. Alltså att, ja, men typ att man liksom tar distans från ändå. Alltså för det är ju ändå intimt att sitta och titta varandra i ögonen och prata. Det är det ju. Ja, för sen ska jag tittar ju inte. Nej, men alltså man ska ändå se. Ja, jag förstår vad du menar. Ögonen har ju uttryck dem med. Det är en del av känslor. Men okej, men för att komma tillbaka till ämnet. Vad tycker du om tjejer som går runt i högklackat då, till skolan och typ så har supermycket smink och supertuperat hår? Work it. Alltså lätt. Du gillar det? Gud, yeah, work it. Alltså det, vill man gå klädd så, du vet. Då... Gillar inte du? Så du är more is more eller less is more? Alltså det vet jag inte. Alltså snyggt är snyggt i grund och botten. Jag kommer inte överanalysera det. Men om det är någon som verkligen, du vet, någon dag känner sig för klubbs extra, då är det bara kudos. Alltså, ja, faktiskt. Bra jobbat. Alltså jag tycker faktiskt att man borde klubbs än mer. Ja, men alltså... det känns bra att göra. Så ja, vi gör det. Jag gillar det. Jag tycker när jag klubbs sätter lite extra tid för mig själv på morgonen, kan jag verkligen gå och känna att jag får en mycket bättre dag i slutändan. Ja, men så är det för mig också. Har jag klätt upp mig, då har jag en mycket bättre dag. Än att jag går runt och gömmer mig under min äckliga keps.
Ja, precis. Jo, för att jag måste, det påverkar ändå. Går man och gömmer sig, då blir man ju lite uppsjunken som person Ja, och känner man sig inte så snygg en viss dag heller, så är det klart man inte Ja, blir då sitt undviker bästa. man ju kanske att träffa folk som man kanske är. Tur för mig då att jag alltid känner mig så jävla vacker. Självklart skulle Peter komma med dig. Jajamensan, jag tyckte det var jätteroligt hur du jämförde mig med den här killen. Ja, du såg det. Ja, och det är så jävla sant det där. It is true. Självförtroende grejen. Ja. Det är verkligen så. Så jag är verkligen så. Så jag är ganska big deal. Självklart tycker Peter. Men det han sa det, jag bara, så jävla sant att man, men det är klart man ska tycka att man är en big deal. Ja, alltså, ja, men visst, men jag kan välja mina tillfällen när jag är en big deal och när jag inte är det. Jag är alltid en big deal, okej? Okay? Självklart, men det var allt för idag hörni. Vi hörs om en vecka igen och vi ska försöka lära oss det här med ljuden. Ja, vi missbrukade lite, men ja. Ja, så kan det vara ibland, och det är lite skärmigt. Ja. Ja, ha det bra. Hej.